hemmet ska erbjuda privata sjukförsäkringar. Sovjet förnekar all inblandning i ubåtsincidenterna och kallar det för grundlösa påståenden av militarister och antisovjeter. Fiskande diplomater i Stockholms skärgård fotograferade för att få navigeringsunderlag åt ubåtsbesättningarna. Det tror svenska underrättelseexperter. Rapport är slut. God afton. Miranda, ung, framgångsrik klädskapare, har just fått veta att hon lider av en svår blodsjukdom. Den enda utvägen, en tv-film om tre kvinnor, Miranda, hennes dotter Julie och Julies adoptivmor Meg. It's not working, Miranda. We'll have to get your father down here, get in touch with your cousins. For the marrow transplant. Blodgrupperna stämmer inte och Mirandas bortadopterade dotter blir enda utvägen. Julie doesn't know. But she's adopted? We always meant to tell her. We just never. So why tell me now? It's an emergency. The woman who gave you up is very sick and needs to have an operation. Honey, I've always loved you. Love me? You don't even know me! Julie! Den laddade situationen blir för mycket för Julie som flyr bort från alltihop. Den enda utvägen ser ni i TV2 på söndag. I TV1 nu, Vårlökarna. Och här kommer strax fjärde avsnittet av Max Lundgrens serie Torsten och Greta. Och därefter klockan 21 startar vi en ny serie här i tvåan, Byggarna. Från antiken till idag. Hur människan har byggt hus, broar, torn och kyrkor. Det första programmet av fem sänder vi klockan 21 ikväll. Tillräckligt med kalcium, det binder upp tungmetaller och zink. Det gör att du producerar könshormon lite bättre i din egen kropp. Ja, men du, allt det här du sysslar med nu, det är lagliga saker. Ja, det är det, absolut. Hälsokost och sånt. Ja, det. Men hela ditt tidigare idrottsliv så var det gifter och hormoner och... Ja, och den ena andra sorten. Den ena sorten. Ikväll i magasinet så ska vi tala om Ricky Brors tidigare idrottsliv som bestod av gifter och annat. I magasinet ikväll klockan 21.40. Och vi fortsätter sen 22.40 efter magasinet med sport. För då blir det fotboll. Fotboll mellan Danmark och Grekland. Vi sänder sammandraget mellan kvällens match som går i Köpenhamn. Och matchen den kommenteras på grekiska. Här nu Torsten och Greta, del 4, Lyckolandet.